Nu verkar den svenska gemensamhetslokalen göra något av en comeback i nya bostadsområden med syftet att stärka gemenskapen i kvarteret. Men lite känt om hur lokalerna faktiskt används. Det är något som forskarna inom Seedbox-projektet Gemensamhetslokalen A Community Space with a Future in the Sharing Economy nu ska titta närmare på. Idén om gemensamhetslokalen, alltså vad den ska ha för funktion och roll i samhället har ju förändrats över tid. Den hänger så att säga ihop med vilken typ av samhälle, under vilka premisser vi vill bygga våra städer. Och det är ju intressant i sig att reflektera kring vad de här gemensamhetslokalerna liksom är ett uttryck för i vår tid. Det ska bli spännande att höra hur vad man gör för någonting i de här lokalerna. Här i Vallastaden till exempel idag, i de lite äldre bostadsområden så ser vi att många av dem har liksom omvandlats och liksom mer eller mindre förlorat sin funktion som gemensamhetslokal för de boende och nyttjas nu för andra saker som kontor eller förskolor eller LSS-boende eller liknande. Det är Karin Bradley, docent vid KTH, som leder projektet. I gruppen ingår också Dan Hallemar, arkitekt, journalist, kritiker och publicist. Veronica Heidelind, kurator, producent och författare samt fotografen Ylva Sundgren. Och i slutet av oktober så var gruppen alltså på plats i stadsdelarna Vallastaden och Lambohov i Linköping. Här kommer vi titta på 2 av de fallstudier som vi har valt ut att undersöka gå lite djupare i. Och Vallastaden är den representerar liksom vår samtid kan man säga, och vi kommer att prata med de boende i området om hur de använder sina gemensamhetshus som ju här kallas för fälleshus och vad de tycker om att ha dem i sitt område, om det tillför något mervärde och om de tycker att det är något som ökar liksom livskvaliteten för dem i sitt område kan man säga. Men vi kommer också besöka Lambohov som ju ligger här alldeles intill. Som byggdes på 80-talet, så kommer vi kunna jämföra de här 2 bostadsområdena lite och hur deras relation och idén och de bakomliggande tankarna på varför man har byggt gemensamhetslokaler här och hur de ser ut och har för karaktär och hur de har använts. Forskargruppen vill också undersöka om gemensamhetslokaler har potential att utgöra en del av Sveriges nya strategi för cirkulär ekonomi. När vi ska spana in i framtiden så blir det lite mer spekulativt. Och om vi ska ha delningsekonomi så måste den äga rum någonstans, den måste ta plats någonstans, den måste ha en yta att vara på så att säga. Och om vi då har gemensamhetslokaler så kanske de kan användas till det, bland annat då i framtiden tänker vi oss. Och det ligger i vårt uppdrag att undersöka ifall de kan ha en roll att spela. Är det en plats där vi kan byta tjänster och konsumtionsvaror i framtiden? Vi har ganska lite plats för det gemensamma i vår tids bostadsbyggande och produktion. Och det kan man ju spekulera kring ifall det är bra eller dåligt. Och kanske ta hjälp av hur man tidigare har tänkt kring de gemensamma platserna i ett bostadsområde. Vad de kan bidra till att skapa för värde och livskvalitet för de boende.